Jag tänkte börja med någonting klatschigt, men det pirrar lite i magen faktiskt. När jag tittar ut så ser jag flera erfarna sjuksköterskor. Och idag ska jag, som inte kan sticka, berätta för er, varav många kan sticka, om STAS och stickstudier. Och jag funderar ett tag på hur jag skulle förmedla den här känslan som jag har i magen. Så hittar jag en bild från en akutmottagning. Så om jag är lite nervös så hoppas jag har förståelse för det. Första frågan, det är varför ska jag prata om STAS och stick? Och svaret på det, liksom svaret på många andra saker, är 42. Varje år sticker ju patienter 42 miljoner gånger bara i Sverige. Sjukvårdens vanligaste invasiva ingrepp och en av de viktigaste. För om vi inte kommer åt venerna, då har vi svårt att diagnostisera och behandla både de vanliga och farliga åkommorna. Jag heter som sagt Jonathan Ilitski och är läkare på akutkliniken på Karolinska i Solna. För ett år sedan deltog jag i ett av landstingets innovationsprogram där mitt team under flera månader kollade just på STAS och stick. Vi intervjuade sjuksköterskor, vi gjorde tester, vi gjorde enkäter, vi stack varandra, gjorde en omfattande litteraturstudie. Vi tittade på allt vi kunde hitta. Och baserat på det så utvecklar vi idag en ny typ av STAS-band som ska underlätta att man lyckas med första sticket. Och jag tror upp det av två anledningar. Ett, med stöd från landstinget och Vinnova har vi fortsatt att arbeta med det och startat ett bolag. Så det är viktigt att ni vet att jag har ett särintresse i området. Och det andra är att under resan har jag plöjt igenom väldigt många studier. Och utan resan hade jag inte läst studierna, utan studierna skulle jag inte vara här. Och när jag berättat om studierna för personer jag arbetat med så har jag fått höra, och nu citerar jag. Det där var ju riktigt fiffigt. Det där ska jag testa och Jonathan, du är så himla nördig. Det första jag insåg när jag skulle sticka på första gången på 10 år, det är att det är svårt att sticka. Och det är desto svårare om man har externa faktorer som gör det ännu svårare. Den här muggen som ni såg i början, det här är baksidan. Och det vore ju så skönt ibland om man kunde ta bort allt som distraherar en. Men det kan man inte, och därför är det svårt när man sticker. Enligt litteraturen så lyckas 66-86% av stick på första försöket. Jag tyckte det lät ganska högt, så jag skickade ut en enkät till svenska sjuksköterskor och undersköterskor. Och där var det genomsnittliga svaret 77%. Och det är många faktorer som påverkar det här. Vissa saker, som patientens ålder och BMI, det kan man inte göra så mycket åt. Likaså ens erfarenhet på kort sikt. Andra saker, som värme, stastid, externa faktorer, det kan man göra någonting åt. Och det är det jag ska hålla mig till idag. Men innan vi kör igång, man kan ju lära sig saker på olika sätt. Vissa saker lär man sig bäst genom att läsa, annat lär man sig bäst genom att göra. Vissa saker lär man sig bäst genom tårtor. Det här är ett väldigt effektivt och skitäckligt sätt att lära sig Bristol Stool Scale. Jag har inte med mig en tårta idag. Och det är för att sticka, det lär man sig bäst genom att sticka. Men alla praktiska färdigheter kan man förstärka och i vissa fall även vidareutveckla med hjälp av teoretiska kunskaper. Så idag stasar vi med manschetter och stasband. Vem här tycker att manschetter är bättre att stasa med? Liten flank där. Och vem tycker att stasband är bättre? Ah, lite, ungefär 50-50. Jag tror att om jag kan nerfråga var en så skulle man säga att det beror på patienten och sammanhanget. Om man tittar i litteraturen så intervjustudier så brukar man se att manschetter upplevs som otympliga, men de upplevs i bättre stas och används därför oftare på svårstuckna. Och då frågan, stämmer det? 2011 gjorde man en studie där man kollade med ultraljud. De jämförde manschetter, stasband och armsänkning. Det vill säga effekten av att sänka armen 30 sekunder under hjärtat innan man började stasa. Och de trodde att en sänkning skulle ge en bättre vidgning. Det här är effekten av en manschett. Att man fick en 17-procentig ungefär vidgning. Stasband gav lite sämre. Sen kollar man på med en sänkt arm. Också ungefär lika mycket. Och stasband ännu längre ner. Det vill säga att en sänkt arm gav en sämre vidgning.
Och det här visar vikten av att läsa hela studien, inte bara abstractet. För att den här studien, eller de har ingen förklaring till det i sin diskussion, men de kollade inte på armbågsvenen, utan de kollade på vena basilaris. Som vi inte alls sticker lika ofta i. Och det kan vara så att det beror på att man sänkte armen. För det var en total sänkning, inte att man liksom sänkte lite. Att man på något sätt blockerade av det och att venen flödet tjuntades över. Det är möjligt, det vet vi inte. Men enligt den datan så ska man inte sänka armen om man ska sticka i vena basilaris. Och se om man sätter en bättre effekt än startband. Men det mäter inte allt. Venstadga och venfyllnad är också egenskaper som studier visar att det är viktiga för att man lyckas med ett stick. Och det kollar de här på. De jämförde stasband, dubbla stasband, jag vet inte varför, och manschett. Förlåt? De hade långtråkigt. De hade långtråkigt, ja, det tror jag. De såg dock samma sak, att manschetten gav bättre vendiameterökning och bättre venstadga. Och på andra plats kom två stasband och sen precis efter kom ett stasband. Med deras studie finns det två andra frågetecken. Det är oklart hur länge de stasade. Det framkommer inte i artikeln. Och sen är det också oklart om venstadga och vendiameter översätts till fler lyckade stick. Men det finns andra studier som har kollat på det. Nelson kollade på svårstuckna patienter där man hade misslyckats tidigare. På patienter som då skulle få en PVK med ultraljud. Och de jämförde stasband och en manschett kuffat till 150 mm HG. Med manschett lyckades man ungefär 50% av gångerna. Och med stasband lyckas man 80% av gångerna. Och då kan man tänka, wow, där har vi ett svar. Problemet är att om man läser studien igen i detalj, då ser man att de som stack uppgav att man ofta misslyckades med manschetten för att patienten fick för ont, för att kärlen sprängdes och för att det var en ultraljud var svårt att skilja venor och artärer. De tar själva upp att trycket kanske inte alls var optimalt och om man hade använt ett annat tryck så hade resultaten sett annorlunda ut. Dessutom tog de här sticken 9 minuter i genomsnitt att göra. Det vill säga man kan inte bara ta resultaten extrapolerade till de vanliga sticken vi gör på en akutmottagning. Och så kom de fram till att stasband var bättre än manschett. Men jag tycker att om man ska tänka på den här studien i relation till det vi gör idag på akutmottagningen så är relevansen nej. Det säger inte så mycket. Men om 150 mm HG är för mycket, vilket de verkade tycka, vad är optimalt? Vårdhandboken säger 30-40 och det baseras på en amerikansk standard, CLSI, som har baserats på konsensus, inte på någon forskning, så vitt jag har kunnat hitta. Och jag har grävt en hel del i det. Men för ett par år sedan så kollade ett japanskt gäng just på det här. X-axeln är stastid och Y-axeln är ökad venarea över tid. Det här är vidningen som de fick med en manschett med 20 mm HG. Det vill säga en snabb ökning i början och sen låg den på ungefär 20%. Det här är vidning med 40 mm HG. 60 mm HG, alltså en snabbare och större vidning. 80, marginellt större och högre. Och 100. Det vill säga att den vidningen man fick med 100 mm HG var lägre än det man fick med 80. Och det här betyder tre viktiga saker. För det första att trycket spelar roll. 60-80 gav bäst vidning och det innebär att rekommendationerna som det ser ut just nu är lite för låga. Och för gamla patienter vill man nog ha ett lägre tryck för att de har lite skörare kärl. Men det här talar emot de existerande rekommendationerna. Två, att oavsett tryck så sker det mesta av vidningen inom 30 sekunder. Så att sticka inom det eller att försöka, då har man liksom inte gett sig själva optimala förhållanden. Så om det är möjligt, och det är inte väldigt, väldigt bråttom, kan det vara värt att vänta några extra sekunder för att komma förbi den första piken. Och sen tre, att efter 60 sekunder så får man en relativt liten ökad vidning. Så att efter det så blir inte kärlet så mycket större. Och allt det här kan låta ganska självklart, men det är det inte. Vi stasar ofta för kort eller för länge. Är det någon här från Vrinnevi? Ja, 2007 gjorde någon som heter Titti Peltonen en studie på akutmottagningen där. Det var två män som räckte upp, så jag tror inte att ni heter Titti. De skakar på huvudet. De kollade bland annat på hemolys och PVK, men de kartlade också stastid. Och där såg man att folk stasade allt från 1 sekund till 7 minuter. Det vill säga många låg ut för det spannet som egentligen är optimalt. Och dessutom så stasade vi ofta med fel tryck.
I intervjuer här i Stockholmsområdet så var det bara 40% som låg inom det där spannet när de stasade. Och det är nog här, tror jag, att manschetter har sin största fördel. Att man då kan applicera rätt tryck för rätt patient och få bättre kontroll över det. Ja, något annat som dök upp tidigt när jag intervjuade sjuksköterskor kring stick och stas, det var hygien. Och det var många som uttryckte en viss frustration över att stasband kanske inte var så rena. Och jag, nörd som jag var, ville veta om det stämde. Så i många studier har man odlat bakterier från stasband. Det här är olika studier och y-axeln är procent av stasband där man fått en positiv odling. Så man har sett allt från 0 till 24% MRSA på stasband. Men man får hålla i åtanke att det här är studier från USA och England där man har mycket högre andel patienter som har resistenta bakterier. Tyvärr så ökar det också i Sverige. Det här är antalet multiresistenta bakterier, de vanligaste i Sverige. Och i och med att antalet fall ökar så är det viktigt att förhindra på alla sätt och vis. Och då finns det två alternativ om man tittar internationellt. Ett, att man börjat använda engångs. De har börjat göra i USA och England och lite i Danmark. Eller två, att man rengör ordentligt. För om man rengör banden ordentligt, då är inte det här ett problem. Då är frågan, hur bra är vi på att rengöra banden? Jag skickar ut en enkät med den frågan. Av de 240 som svarade, så svarade 50% att man spritade och rengjorde mellan varje patient. 6% spritade eller rengjorde flera gånger om dagen. 15% visste inte. 8% svarade att man rengjorde en gång om dagen. 6% en gång i veckan. 4% en gång i månaden. 5% mer sällan än varje månad. Och 5% aldrig. Aldrig! Ja. Och man får tänka att om man inte har resistenta bakterier så spelar inte det här någon roll. Men om antalet resistenta fall ökar så kommer det här bli ett problem. Så take home här, det är att man måste se till att de här stasbanden rengörs. Eller så måste man gå över till engångs. En annan sak som påverkar risken, eller som man kan påverka med stas och stick, det är hemolys. Och där kan man göra flera saker för att minska risken för hemolys. Jag tror att alla här vet att om man tar blodprover via en kanyl så minskar det risken jämfört med att ta från en PVK. De flesta vet nog kanske också att det här med läge påverkar risken för hemolys. I de studier som jag har hittat så har man sett att armbågsväxtvenen är det stället där man får minst andel hemolys. Och det har man också bekräftat i metaanalyser. Det sista, det är också att stastiden påverkar risken för hemolys, och det vet nog de flesta. I en studie så kollade man just på det och såg att man fick en 15 gånger relativ riskökning om man stasade över en minut. Och inte bara det, en italiensk forskargrupp har visat att labbprover kan påverkas, vilket jag tyckte var spännande, för det visste jag inte. Att LPK kan minska med nästan 10% och att ALAT kan öka med nästan 20% om man stasar väldigt länge. Och det är sånt som ändå kan påverka kliniska beslut ibland. De här tre faktorerna gör en relativ minskning av risken för hemolys med allt från 50-80%. Så om man har problem med hemolys där man jobbar så är det här tre ganska enkla metoder som man kan börja arbeta med för att minska andelen prover med hemolys. Något annat som många tipsat mig om är att man kan antingen mjölka vener, alltså dra med handen för att liksom fylla venen, eller slå, precis, för att få fram vener tydligare. Och då är frågan, vad är bäst? Märkligt nog så har ett gäng japaner kollat på just det här. De såg att 10 slag på 5 sekunder gav en signifikant ökad vendiameter och att det stack ut mer. Medan att mjölka inte hade någon effekt alls. Så kom ihåg det, strunta att mjölka, det är bättre att slå. Ett annat knep, det är värme. Och då är frågan, hur bra är det? Och det korta svaret är väldigt bra. Och i en studie så kunde varma handdukar spara 30 sekunder per lyckat stick. Man fick en 3 gånger ökad chans att lyckas om man använde varma handdukar än inte. Det är mäckigt, det är krångligt, men det har bra effekt. En annan sak som man ofta gör, det är att be patienten knyta handen så här. Det vet nog alla här. Men det finns ett sätt att öka det venösa återflödet. En ultraljudsurgeon för ett tag sedan kollade och såg att om man
aktivt sträcker ut fingrarna så förladdar man de djupa venerna, vilket gör att du får ett ökat venöst återflöde. Och de såg en ökning med 40%. Det är inte replikerat i ett kliniskt sammanhang, men det kan vara värt att testa. Alltså att sträcka ut ordentligt och sen knyta handen. Det sista knepet, det är något jag sett både i praktiken och i en artikel. Två brittiska kirurger gjorde det här med 22 patienter som kom in med hypovolemisk chock där man inte kunde få in en infart. I 70% av fallen fick de in en infart. De andra patienterna var så pass sjuka att de antingen dog på akutrummet eller fick en CVK och lades in på IVA. Så föreställ er nu att ni är tillbaka på jobbet och det kommer in en kritiskt sjuk patient där man vet att nu gäller det. Och ni måste få in en infart. Det är svårt. Du ser inga vener. Och dessutom är patienten full och dryg och allmänt jobbig. Medan han ligger där och mumlar om sina studier så får du en lysande idé. Du sätter en liten blå PVK i handryggen. Du stasar sen på överarmen med ett optimalt tryck för den patienten. Efter att ha stasat så flushar du in 100 ml ringer så snabbt du kan. Ja. Han där i spegeln, han visste inte vad vi höll på med när vi tog bilderna. Han blev lite orolig. Efter 100 ml så kollar du i armbågsvecket. Och så är du väldigt nöjd att den här osynliga venen har blivit mer synlig. Och vips är det lättare att sticka. Du sätter en grön infart, du får retur och vips, efter lite ringer så har patienten tillfignat. Så är allting bra. Så den här metoden går ut på att sätta en liten distal infart, stasa mer proximalt, flusha och sen sätta en grövre, om möjligt, mer proximalt. Och det kan vara värt att testa. Nu har jag pratat om massvis med saker. Om ni glömmer allt annat, men ändå kommer ihåg nästa slide, då är jag ganska glad och nöjd. Så ett. Om vi vill ha maximal vidgning så bör man applicera ett tryck kring 60-80, enligt de studier som har gjorts. Två. Man bör vänta 30 sekunder så att vidningen hinner ske, den här första biten av kurvan. Men man kan undvika att vänta längre än 60, för då får man en liten ökad vidning, men en mycket ökad risk för hemolys. Tre. Be patienten sträcka på handen, så kan det venösa återflödet ökas ännu mer. Fyra. Slå på vener, mjölka inte. Och sen småtipsen. Använd värme, det har bra effekt. Om man har någon väldigt svårstucken kan det vara värt att testa med STAS-flush-metoden. Försök att sätta i armbågsvecket i första hand för att minska risken för hemolys. Och fyra, kom ihåg att rengöra STAS-banden eller använda engångs. Jag hoppas att något av det här var nytt. Och framförallt så hoppas jag att ni kommer kunna ta med er hem och att det kommer hjälpa er i vardagen när ni sticker. Tack för att ni lyssnade.